19, Luleå Hockey, Munsund, Skruthamn. Nu har vi er äntligen här. Fantastiskt. Så underbart att se er. Och bucklan ser till och med hel ut i år. Det var ju bra. Jag tänkte lämna över mikrofonerna till Anders Josefsson som är här representerar Luleå kommun. Tack så mycket. Och, oj vad många ni är. Vad roligt. Och vilka fantastiska idrottare vi har i Luleå. Helt fantastiskt. Jag heter Anders Josefsson och är kommunalråd i Luleå. Och vi har samlats här för att hylla våra fantastiska hockeytjejer. Och det är SM-guld vi tog häromdagen. Helt otroligt. Det är tre. Ja, värt en applåd. Det tredje guldet på fyra år, vilket i sig är helt otroligt. Men det sätt ni vinner på, att ni från underläge i finalserien vända det till en triumf inför rekordpublik. Alltså över 4800 personer kommer att titta på er. Det är en fantastisk Luleå och ni som lag. Ni är alla suveräna, naturligtvis. Men jag vill faktiskt lyfta en person speciellt. Och det är Rebecka Stenberg som avslutar sin karriär efter fyra raka SM-guld. Det är stort på riktigt. Och vilken otrolig idrottsstad Luleå är. Vi har fyra elitlag som alla aspirerar på guldet i några av Sveriges största sporter. Det är helt otroligt av lilla Luleå. Men det vill säkert Emily Nybom säga någonting mer om, ordförande i kultur- och fritidsnämnden. Varsågod Emily. Tack så mycket Anders. Från kultur- och fritidsnämndens väg där skulle jag vilja gratulera er till guldet. Till det tredje guldet på fyra säsonger. Det är så svårt att prata för som ung kvinna i Luleå så betyder det lite extra. Den insats ni har gjort för jämställdheten i hockeyn i hela Sverige. Ni har visat sportslighet, ledarskap och kamratskap. Och ni har visat alla unga flickor som växer upp i Luleå idag att det går att bli hockeyproffs, även som tjej. Stort tack! Nu ska vi inte prata mer, nu ska vi fira. Ja, Anders pratar ju till Rebecka Stenberg, men jag vill faktiskt ta fram dig här. Och så vill jag fråga, hur tänkte du när du lämnade din gamla klubb därför och kom tillbaka till Luleå? Tänkte du så här, jag behöver hjälpa dem? Ja, det var någon som sa ja, så jag får säga ja. Och sen tror jag det är ganska många här som undrar, det går inte att övertala dig att fortsätta lite till, för det här är ju ändå så kul. Nej. Fem är annars en ganska bra siffra. Jag tycker fyra är ganska jämnt och fint. Du tycker det? Ja. Du Rebecka, tack så hemskt mycket. Tusen för tack. Dina fantastiska insatser i Luleå Hockey. Tack så mycket. En annan person som har blivit ganska uppmärksammad i hela det här sammanhanget. Var har vi henne? Alla gömmer sig bakom solglasögonen. Det här är ju fusk. Sara, var är du? Där, längst bak, Sara Gran. Det är väl lite sådär att om inte du hade gjort ditt jobb, då hade du åkt in en massa puckar i målet och då hade vi inte stått här idag. Nej, det handlar ju om att vi gör det tillsammans. Det är så? Ja. De stöttade dig där, de hindrade också allting från att ja, gå in bakom dig så att säga. Ja, de är bra på att täcka skott. De är det? Ja. Men du är nog den bästa på att täcka skott. Ja, jag försöker så gott jag kan. Sara Gran! Tack, tack.
And now for something in English, because I don't speak Finnish. Okay? Can I try? Yksi kaksi holm. Det är ungefär där jag kan. Yeah. But you can't speak Swedish? No. I think you can speak Swedish. Shall we try a few words in Swedish? Jenny, hur kunde du bli så här bra? Yeah, we have done lite pimpy. Jenny, when you got hurt in the second game, I think there was more than I that was very worried. Not because you were hurt, because everything's gonna fall now. Are you that important for the team? No, we have a fantastic team. We have such a hard, like, behind this team also with every staff member, and the whole town is behind us. So it's not about one person. This team has such a big heart that they will fight back always. But we can ask the team, how do you like Jenny Hirikoski? Jenny Hirikoski! Johanna, dig känner jag mig lite trygg med på något sätt, jag vet inte. Ja, Hirkan är läskig. Ja. Nej, men det är när vi kör LHF live och så kommer Johanna till mig, då vet jag att ja, men då kommer det gå bra. Ja, men jag har varit petad på sistone. Ja, men det är ju för att du har haft fullt upp med att ta SM-guld. Ja, nej, men det är kul att hälsa på allt det där. Du, hur känns det att ha fått sätta på sig en sån här igen nu då? Nej, men det känns bra. Det känns tryggt. Det är halkigt här så att vi har safety first. Du får ju ändå vara med om en hel del. Du får ju resa lite runt jorden och spela hockey med damkronorna. Men hur är det i jämförelse med det här? Nej, men det är ingenting. Vad? Precis, det var det vi ville höra. Jag håller på att åka till Ryssland till att vara jäkla... Ja, nej, det går inte att jämföra. Johanna, kommer vi att få se dig nästa säsong igen? Vad menar du? Ja, kommer du finnas med oss? Ja, men jag ska ju ingenstans. Eller jag fattar inte frågan. Nej, men vi blir ju lite oroliga när en del säger att de ska sluta och sådär. Men jag vill bara höra från dig att jag kommer alltid att finnas för er. Ja, men det är väl klart. Jag har ju nyss skrivit på nytt kontrakt. Bra, då fick vi höra det också. Ja, vi går från en svenska till en annan. Hej Emma. Hej. Du har inte hjälmen på dig, har du tappat bort den? Nej, men det var någon som... Jaha, hon fick låna den. Jag tyckte hon förtjänade den. Ja, definitivt. Du Emma, hur är det här med att liksom spela i ett lag som det ändå måste finnas en viss trygghet i? Att alla gör sitt för att det här ska gå bra? Ja, men det är så jävla enkelt när det är så faktiskt. Precis som du säger, det är en trygghet som vi har byggt upp under många år. Sen har det kommit in och försvunnit några spelare, men den här tryggheten har liksom växt fram under egentligen 4 år. Sen måste jag ju säga att det kändes ganska tryggt så där i en femte SM-final när du redan efter 23 sekunder gör det första målet! Va? Hur tänkte du där? Jag ska punktera det här. Ja, men jag tänkte väl att matchen innan där på onsdagen så hade jag samma läge i början av matchen och den spelade jag bort. Då tänkte jag, det gör jag inte om. Men du gjorde ju samma sak i slutet på den matchen. Hur är det? Ja. Har du glömt det? Ja, det har jag glömt. Allt jag kommer ihåg att vi vann. Det är allt man behöver komma ihåg. Precis. Emma Nordin! Jag kan ju inte alla namn, det måste jag erkänna. Kan ni alla namn? Ja, okej. Okay. Jag borde ha lärt mig alla namn. Men Michelle vet jag
att vi har här någonstans också. Där! Hej! Nu säger jag hej till henne. Och, ja, precis. Du, vem har du här? Framtidens lille. Det är så? Mm, absolut. Ska du spela hockey när du blir stor? Ja. Du ska det. Har du börjat då? För det gäller att börja tidigt. Ja. Michelle, du är en stor del av det här. Känner du det? Ja, men jag är bara glad för att vara en liten del i det här laget. Och, ja, hela föreningen och klubben. Och jag är så himla stolt att representera Luleå Hockey. Sen tycker jag Michelle är ett sån här superhärligt exempel på internationaliteten i Luleå Hockey. För du är från Danmark, du spelar i Sverige och du har ett finskt namn. Ja, jag kör väl lite alla nationaliteter. Där någon som började säga också skulle få mig ett svenskt medborgarskap. Jag bara, ja, varför inte? Ja. Ja, vi vill ha kvar Michelle Karvinen i Sverige och i Luleå Hockey! Och det är mycket möjligt att här sitter en blivande SM-mästarinna också. Ja, hörni, det återstår en kille som står bakom tjejerna i alla lägen. Och när jag gick fram till dig, Fredrik, när det var klart efter matchen, så log du bara mot mig och så sa du: det är så roligt att vinna. Ja, det är ju det faktiskt. Det är fantastiskt kul varenda gång, och så inför alla de här människorna. Och tjejerna förtjänar allt, tycker jag, i deras väg framåt. Och du pendlar till Danmark nu för tiden. Berätta för dem som inte vet. Du är förbundskapten i Danmark. Ja, det stämmer. Inte bara jag, utan även Oskar som är med och Mikael Forsberg som är med också. Så vi är tre stycken från Luleå. Så att, och så har vi ju Hög Persson här, och så ska vi försöka se om Michelle kan omvärdera sina alla medborgarskap hon har. Och då är det väl lite så här, Fredrik, att du kommer ju hamna i ett dilemma. För att du kommer ju ta Danmark upp i AVM, så är det ju. Det har du lovat. Ja, eller tjejerna ska göra det i alla fall. Ja, så får jag stå och heja på dem. Och så möts då Sverige mot Danmark i en VM-final här om några år. Vad gör du då? Kör över Sverige. Nej, det där vill vi inte höra, utan då vill vi att du liksom myglar till det lite och så tänker du på den här dagen här när du lovade mig att du kommer alltid att vara Sverige och framförallt Luleå närmast. Ja, men står jag i det laget jag står, så då brinner jag för det, och då gör jag det till vilket pris det krävs. Fredrik Glader, Luleås trefaldige guldtränare. Ja, hörni tjejer, det är underbart att få stå här igen med er och känna den här glädjen och den här värmen som det finns i det här laget. Jag måste ju erkänna, och jag tror inte att jag var ensam, att när ni förlorade den andra matchen så blev man lite så här: men vad är det som händer? Det här är ju inte våra tjejer, eller hur? Och sen plötsligt så, när den tredje matchen kom, ja, men plötsligt, då hade ni plockat fram det där igen. Då kände vi igen er. Och så tänkte vi, ja, men det är ju farligt. De är nere i Linköping, och champagnen, den var på kylning i Linköping. Det har jag hört och läst i tidningarna, och de hade bokat restaurang och allting. Och sen så tänkte jag, men det finns ju en match till. Okej, hur ska det här gå? Och döm om min förvåning, eller rättare sagt, jag visste det ju hela tiden. Ni vann där borta också och kom hem hit och bjöd på det mest fantastiska som jag har varit med om i Coop Norrbotten Arena. 4804 personer och SM-guld 2019! Vi gör det tillsammans, Luleå!